Välkomna till Starcraft Sweden! Idag så ska vi montera däcktext. Däcktexten kommer från LMR, så gå in igen och kika på dem om ni vill ha däcktext. Likadant som vi har. Och det är ett betalt samarbete. Så vi sätter igång och visar hur man monterar däcktext. Däcktexten är till för Moe's Hawkeye som kommer stå på Elmia. Så ni kommer även kunna se det live hur fint det blir. Så vi sätter igång på en gång. När vi behöver. Självklart är det däcktexten. Här har vi förpackningen. Det kommer stå Federal RSR 595. Samma som jag hade på min Golf. Så vi kör likadant på den här. Ett par R-däck. Semislicks. Handskar för limmet så att det inte fastnar. Och för att man slipper bli skitig. Vi kör med Break Clean. Ni kan köra med aceton. Någonting som rengör så man får bort fettet och det vi kommer slipa på bilen. Sen kommer vi använda maskering tape för att kunna ha bra avstånd till bokstäverna och så det blir rakt tvärs över. Sen så kommer vi använda slipmaskin, men ni kan använda sandpapper, ja, vad som det ni har, så det blir slät och fin yta så man får bort alla de här knottarna från däcket och ja, det som är, så det blir plant och jämnt liksom. Så vi sitter igång. Så får ni se när vi börjar hålla på lite grann. Ja, på med handskarna då. Så ska vi börja slipa lite grann. Jag kommer lägga ut texten så jag vet hur mycket jag kommer behöva slipa. Så vi inte slipar för mycket. Så man ser det efteråt. Så vi plockar fram däcktexten. Hur känns det att göra på din födelsedag? Ja, jag fyller år idag också. Så Mo ska vara tacksam. Det är han som filmar. Men ja, födelsedag, det kommer nästa år också. Exakt. Exakt. Vad gör man inte för bilarna liksom? Så där. En där. Och så 595. Ni kan ju skriva precis vad ni vill. Man kan ju skriva sitt namn till och med. Sin Instagram, vad? De har lite alla möjliga, och de har lösa bokstäver. Panda på sin. De har ju lösa bokstäver. Det ska nog vara sådär va? 595 RSR. Det står ju eller RSR. 595 RSR. Ja. Sådär. Men sätt dem där de ska vara. Vad ser du? Jo, men jag ska bara placera ut så man ser hur mycket man ska slipa. Så kan vi bara måtta in det. Hitta mitten på däcket också. Man kan använda sig om tumstock till exempel. Bara lägger den tvärs över. Det är runt så det borde vara rakt. Liksom. Så får man flytta efter så som man vill att det ska vara. Alla kommer ju få olika beroende på tum. Så det går inte att se något exakt mått. Men på ett ungefär. Sådär ungefär. Jag kan ju visa dem uppifrån hur det ser ut på ett ungefär. Så sätter vi tejp här, där, där och där så vet vi vart vi ska slipa. Så vi sätter igång med det. Sätter tejp bit. Lite lätt bara. Och det blir stort lyft på bilen tycker jag faktiskt. Alltså de kostar inte så mycket. Det håller oftast hela däcklängden om man gör rätt och ordentligt från första början. Och inte bara slänger på dem och ut och kör direkt. Man låter det torka. Och har gjort det rent innan. Så ska det hålla.
Men ja, vi sätter igång med slipningen. Ni förstår principen hur jag menar med att tejpa så man vet ungefär vart det ska vara så man kan slipa. Ni förstår principen, slipa bort noga så det blir slätt och fint, rengör ordentligt och har ni lösa däck som vi har, då är det bra att ni kollar rotationsriktningen innan så ni inte råkar sätta dem på baksidan, då blir det lite jobbigt. Så kolla det noga innan, ett tips bara. Så nu slipar vi klart det här och sen så rengör vi, vi går igenom rengöringssteget hur vi kommer rengöra, sen så hoppar vi på att klistra dit klistermärkena. Då har vi slipat klart. Nu ska vi rengöra. Som sagt, vi kommer köra break clean. Ni kan köra med vad ni vill. Bara det blir rent. Ja, fettlösande. Alltså så att man får bort allt skit. Det kommer ju rätt så mycket skit när man slipar. Den här sidan är rengjort precis. Så gör vi likadant på den här sidan. Spruta på lite grann. Tar en mikrofiberduk. Torkar av. Ni ser. Kommer riktigt mycket skit. Så ja, repetera det några gånger tills ni känner att det är rent och att inte det kommer någon mer skit på trasan. Sen så hoppar vi vidare till nästa steg och det är det roliga, börja limma bokstäverna. Men ni ska rengöra bokstäverna också på baksidan så att inte de är skitiga. Det kommer ju fett från fingrarna när man pillar på dem innan. Så rengör dem noga också. Sen så är det bara dags att limma. Så vi sätter igång med det för en gång. Så där då, då har vi placerat ut bokstäverna. Vi har redan gjort dem. Och ni kanske tänker, ja, hur ska vi limma fast det här? Man får mer lim, så det är skitbra. Man kanske inte tänker på det, man kanske inte vet vad man ska använda för lim. Men det följer med i kittet, så det är skitbra. Vi kommer lyfta bokstäverna en och en och sätta fast dem. Så vi börjar på den här sidan. När ni är helt nöjda sen, så är det bara dags att limma dem. Så vi lyfter dem en och en. Och limmar. Lägg inte för mycket lim heller för att det smetas ut på kanterna. Ni kan alltid fylla på kanterna när det har torkat. Om det skulle vara så att det lyfter sig. Sådär, så bara trycka lite grann. Och bokstäverna är inte jätterena på utsidan nu. Men det kan vi rengöra sen också. Med lite break clean och en trasa. Så tar vi nästa. Det här limmet som blir gör ingenting, som kommer lite grann utanför. Det kan man torka bort också. Sådär. Vi fortsätter, sätter på lite musik. Så kör vi en liten timelapse när jag fixar resten av bokstäverna. Så får ni se ett resultat som kommer vara riktigt grymt. Så där då, medans däcktexten torkar så kommer Mo slipa de andra fälgarna. Vi har ju tre till att göra. Så ja, vi väntar lite grann. Men jag tänkte gå igenom lite mer lite grann. Ni kommer märka att det inte fäster riktigt, riktigt ordentligt på alla hörn. Det är någon, på vissa ställen kan det vara så att det inte sitter helt hundra liksom. Typ här vid hörnet. På den här var det rätt så bra, men typ ja. Det kan släppa lite grann så över kanterna där man inte får till med limmet perfekt. Då kan man ta limmet och dutta på, lyfta upp lite grann, dutta på och lägga tillbaka det igen så att det verkligen sitter ordentligt. För gör man det bra från början och låter det verkligen sitta 100%igt så kommer det hålla hela däckets livslängd. Så var noga med det, så har ni fin däcktext,
hela däckets livslängd. Ja, som sagt. Vi kommer nog gå igenom de här lite grann när de har torkat ordentligt. Och lägga på lite lim på kanterna där vi inte är nöjda. Till exempel som här. Då duttar vi på lite grann bara. Sen så kommer det också sitta bra. Sen så kan vi ta bort tejpen. Och rengöra ytan. Så får ni se ett färdigt fint resultat. Så där då. Då har de här torkat helt 100%. Det är riktigt, riktigt fräscht. De kommer sitta på Mohs Hawkeye. Inför Elmia som sagt. Jag håller på att fixa i ordning mina gamla fälgar. Sen så håller vi på att göra skärmbräddare där. Men så här blev det. Jag tycker det har varit asballt. Riktigt, riktigt snyggt. Vad tycker du, Mo? Jag är nöjd. Du är nöjd. Men inte bara tills de sitter på bilen. Ja, vi ska kränga på dem snart. Sen så har vi ett till däck där att slipa. Så det är ska inte vi fixa till den här bilen där. I alla fall. Det är inte till den här. Ni kommer få se hans bil i kanalen snart. Den är inte klar. Då kommer de här däcken sitta på. Vi kommer gå igenom hela den bilen. Vad som är gjort med den. Varför den har varit borta. Och ja, ni kan gå in på hans Instagram och kika. Så finns det lite bilder där på hans bil. Ja, jag är nöjd så här. Är du nöjd, Mo? Jag är riktigt nöjd. Och jag är glad att du hjälper till med de här när du fyller år. Ja. Nej, men det är sjukt snyggt. Jag ska ha likadant på mina sen. På mina de här fälgarna. Ni som har missat kan gå in och kolla på dem när vi lackar dem. Men jag kommer ju byta ut det här däcket. Kommer bli likadana Federal RSR. Och sen kör vi däcktext på dem också. Jag tycker det blir så jävla... Det blir ett stort lyft på bilen liksom. Alltså det gör en stor helhet i det. Så jag vill tacka er alla som har kollat. Glöm inte att kika in LMR. Och kolla om ni hittar någonting roligt där. Däcktexten finns där som sagt. Gör en tumme upp om ni tyckte om det. Om ni vill ha fler såna här how to videos. Och glöm inte att prenumerera, så hörs vi till nästa gång. Ha det bäst!